Cirka 100 meter kvar till start. Den har gått i kvällens tredje lopp. Snabb invändigt nummer 2 Denver Joe, följt av nummer 1 Hurricane DK. 2 Denver Joe. Startgalopp har det varit det för 4 Friend of Elves inledningsvis. Likaså så har nummer 6 Pormi Double tappat inledningen felfri och i täten. Nummer 2 Denver Joe. Diskvalificerad häst nummer 4 Friend of Elves, Magnus A. Djuse. Där bakom finns ett Hurricane DK i rygg på ledaren. Sedan är det 3 Periculum som följer som tredje. Vi kommer till 500 meter på ganska försiktiga i en 11,9. Alessandro Gocciadoro med varvet kvar till mål med nummer 2 Denver Joe, skuggar utav nummer 1 Hurricane DK. Söker sig fram först i andra spår, gör nummer 7 Be a Superhero där bakom sedan för Bo Westergård. Sedan är det 5 Herbie Peak, luckan ner till 6 Pour Me Double. Ut på sista bortre långsidan, nummer 2 Denver Joe leder. Följd i sin rygg av nummer 1 Hurricane DK, Be a Superhero. Nummer 7 finns först i andra spår, sedan är det nummer 3 Periculum som finns där invändigt. Vi kommer till första varvet på 1.12,5. Vi har bara halv varvet snart kvar till målluckan ner till 5 Herbie Peak, 6 Pour Me Double. 500 meter drygt det är kvar till mållinjen och nummer 2 Denver Joe ser pigg och frisk utav fram i tät. Följd av utvändiga nummer 7 Be a Superhero. När farten skruvas upp här i utgången av den sista svängen i rygg på ledaren 1 Hurricane DK med fritt nu också nummer 3 Periculum. Svänger in mot upploppet nummer 2 Denver Joe. Rycker då ifrån nummer 1 Hurricane DK och utvändiga 7 Be a Superhero. Gocciadoro gungar in här invändigt tillsammans med nummer 2 Denver Joe.